God dagens potatis. Ja, god dag, sa jag pappa. Nu har vi en episk TVP på gång här mellan Eldrat och Link. Ja, och det är ju en matchup som vi då ska vara experter på. Precis, så det var väl därför vi blev satta och kasta den här matchen. Sen kan det ju bero på att Emil är lite lat också, vem vet. Man vet aldrig, man vet aldrig. Spännande match som är på gång här. Eldrat är ju en Terran som tidigare varit kul men kanske inte varit så aktiv på senare tid, vad jag förstått det som. Ja, och nu börjar vi ladda oss in i kartan och första kartan är Prion Terra, som jag minns rätt. Precis. Den är ju en del ser det som Terran Heavy. Vad tycker du, potatis? Ja, jag vet inte, alltså jag har inte så mycket åsikter om den sen de ändrade den, just hur, vem den är favored för. Nej. Jag tycker att det är väldigt lätt att stänga ner Reapers på den kartan, så det är väldigt skönt. För att det finns bara två ställen de kan hoppa upp på. Ja, jag förstår inte riktigt varför den skulle vara så heavy Terran favored, så att säga. Då kan vi väl börja med presentationer. Och längst ner i höger på kartan hittar vi vår gröna Protoss Link. Och längst upp till höger om kartan så hittar vi vår blå Terran-broder Eldrat. Vad tror du vi kommer få se här då? Har du sett någonting tidigare av de här spelarna? Jag mötte ju Eldrat i en TVT och han var ganska aggressiv tycker jag. Så jag förväntar mig att han går minst en Reaper först och försöker få lite scout och press genom den. Och sen får man ju se vad han växer in i då, som sagt. Men jag kan tänka mig att det också kan bli en tree rax i någon sorts form också. Oh, på om man vill pusha snabbt. Link kör double gas. Intressant. Det kan faktiskt... Tror du att det kan vara en adept? Ja, fast man brukar inte behöva double gas. Man brukar slänga ner en gas och sen slänga ner nästa gas när Cybernetics Core nu är på väg ner. Så det här är något nytt som jag inte sett tidigare faktiskt. Ja, medan säger att han kör antagligen 3-rack, sen har redan börjat komma igång med 2 här. Ja, och han minar ju gas redan, så att det är ju definitivt någonting med Reapers. Väldigt intressanta starter där. Ja, kommer det vara aggressiv start här i early game. Ska vi bara se om Link kommer ihåg sin nästa pylon här. Då börjar närma sig att han måste ta ut den. Ja, det är bra. Bara en gateway från Link än så länge. Och vi ser att Eldrat han går Reaper. Ja, så här kommer tredje Rexen. Det är ganska intressant att ingen har tänkt på expanden. Det brukar ju alltid vara så att det är någon som går aggressivt och sen går alltid den andra och expandar. Speciellt här på Prion då, när det finns så lockande en guldbas som natural. Där kommer en. Är det till Rush vi håller på att se här? Börjar ju likna det med tanke på gasen och så. Ja. Och Blinkstalkers eller Adepts eller Charge Slots tar man ju på 2 baser där i Legacy, så det kan inte vara... Och nu slänger ni en Forge. Det var äldre att lyckas scouta här och han tolkar det som. Han skickar in Reapen där i Natural och ser att det här är One Base. Ja. Och slänger han upp sin egna expansion direkt där, när han ser det. Double Forge! Det här var en väldigt intressant bild från Link. Och han har förlorat en drone där. Ja, eller 2, ja. 3 är han uppe i nu. Ja, 3, okej. Okay. Ja. Och där kommer nästa Reaper. Foten overcharge och når inte något bra där. Fast han kan ändå zona ut det med sin Mothership Core. Och nu startar +1/+1 för Link. Han fick ändå 6 drones, eller probes. Det var riktigt bra jobbat. Absolut, speciellt nu när det är så här tidigt i gamet så gör det extremt stor skillnad. Och det kan ju verkligen förstöra för någon om den tänker gå på en one base all-in. Och man förlorar så mycket probes i början innan man... Och det verkar vara 4 gate.
Eldrat ut och vill pusha ut här också, ser vi. Kommer med sina marines här. Ja, och Link kommer ju inte se det här förrän han i stort sett är uppe i Links bas. Jag tycker bara att det är... Jag undrar vad han tänkte göra med den där Cybern. Och där kommer Darkshinen. Plus ett DT Rush också. Det är något jag inte sett någonsin tidigare faktiskt. Måste han bara klara av att hålla det här tills DT-sarna är ute. Vilket kanske inte blir det lättaste mot den här pushen när han inte har någonting. Nu kommer Eldrat bakifrån här också. Ja, han får reason ganska snabbt genom... Men nu har han slut... Han har slut på Photon Overcharge så här, så nu kan inte Mothership få en defender ensam. Han måste, han måste börja warpa in units nu, annars kommer det här inte gå. Och där är det Darkshining kvar. Och så warpar han på andra sidan basen. Här ser det ut som att Link har förlorat lite väl mycket för det här, att det här ska gå vägen. Ja, det ser tufft ut då. Även om Eldrat antagligen kommer falla tillbaka här, så har han sådant stort ekonomiskt övertag nu, så han kan göra vad han vill i stort sett. Precis. Han måste bara vara förberedd för att det kommer 3DTs här nu. Ja, han slänger ner en engineering bay direkt, så han kommer ju åtminstone kunna stänga in sin main lagom länge för att få upp turrets och liknande. Och minor på väg. Samtidigt som Eldrat går in med 4 marines i Links bas. Ja, wipar ut hela mineralinen här. Ja, han måste... Nu måste Link få till det med sina DTs här. Och oj, han släpper... Eldrat släpper in honom. Men jag tror han såg det med Mindsen där, att DTsarna var där. Han har en scan, har han. Ja. Oh, bara han väntar utanför scannen nu så. Men nu börjar han bygga på en turret och det måste Link se här om det ska... Det här kan ju bli väldigt intressant om Eldrat inte lyckas få ner sin turret. Och där kommer där måste det vara GG. Där måste vara GG, ja. Noll i supply. Precis. Och GG. Good game. Ja, så 1-0. Väldigt snabbt game får man väl säga där. Ja, jag tycker Eldrat spelade riktigt bra. Han fick många early kills där på probesen också genom en drone, och så kom Vatio Double Reaper, om man så säger. Ja. Sedan gjorde han en push med sina marines. 6 stycken tror jag det var. Han fick till väldigt mycket skada. Så... Jo, men det kändes bra, väldigt stabilt från Eldrat. Det kändes... Han hade koll på vad han höll på med, definitivt. Definitivt, definitivt. Mm. Hur ska Link vända det här nu då, Potatis? Nej, jag tror att testa ett lite längre game. Kanske en 2-base all-in eller 3-base all-in på något slag. Bara testa att gå längre. Man vet ju att det verkar inte funka att gå early game mot Eldrat. Nu i alla fall. Eller så kan han testa och kisa för att Eldrat tror att han inte kommer göra det. Funkar också. Det blir lite psykologi här i matchen. Men det är det som är så kul med de här bästa av 3 och turneringsmatcherna. Då blir det alltid så att man kan blanda in lite mindgames och liknande. Mm. Och nästa är... ska vara Orbital Shipyard nästa karta, och den ska vi laddas in på alldeles strax. Vad tycker du om den här kartan? Ja, jag tycker jag naturligtvis om den, eftersom det är lätt för en Terran att ta sin natural. Men jag kan tänka mig också att du som Protoss-spelare trivs väldigt bra med det. Jo då, förutom att när man är mot en Terran när man tagit sin 3D blir det ju väldigt långt att försvara sin natural. Och 3D samtidigt. Så det kan ju ställa till dem någon droppar väldigt mycket. Som man såg i våran senaste match när vi möttes. Precis. Det var ju på Orbital. Det var ju då så att Sagas pappa här droppade sönder mig med Widowmines, men jag hade den större armén, så jag vann ändå till slut i en väldigt konstig base trade situation. Ja. Det var ett väldigt konstigt game. I alla fall, ska vi ta introductions kanske så vi inte glömmer det. Ja, och längst upp till vänstra högra sidan så ser vi den blå Terran Eldrat. Ja. Och längst ner till vänster har vi spanandes vår röda Protoss Link. Och
Och ja, Link öppnar nu gateway utan gas och tar gasen på en vanlig tidpunkt, så jag tror att det kommer bli lite mer standard game från Link. Det här och Eldorat, han verkar nöja sig gå med en Rax, tycker jag det ser ut som. Ja, jo, det verkar som det. Och nu tog Linken till gas igen. Intressant. Tänker han försöka sig på samma sak två gånger? Han gillar gas. Ja, men då skulle det vara extremt vågat av honom att gå för samma bild två gånger, så att säga. Ja, men det tror jag också skulle kunna vara bra faktiskt på ett sätt, för frågan är ju om Eldrat är medveten om att han tänker göra det, och här går ju Eldrat en 1-1-1 version, ser jag här, han tar sin Factory. Precis, nu tillverkar han Marine också, så han kommer ju inte få någon scouting av det här. Precis. Ska bli väldigt intressant att se. Eller om Link har någon annan one-base-strategi planerad. Ja, nu kör jag. Verkar han gå för en standard 4-gate. Ser ut som att det kommer upp här. Och ingen av dem har tänkt på att ta sig Neptro. Nej, och han Chrono boostar sin gateway där, så, eller Warp Gate, så det ser definitivt ut som en 4-gate. Man skulle vilja att proxya en av gatewaysen, tror jag. Jag vet inte exakt hur man gör med en 4-gate nu för tiden, men hade jag gått för en så hade jag definitivt velat proxya en pylon och gateway, just för att kunna warpa in. Och nu ser ju Eldoras allt, så nu ska vi se hur han reagerar på det här. Han får en perfekt scan på alltihopa, medans hemma så ser man att Eldorat har öppnat upp en factory med TechLab. Han skiftar, så han kommer antagligen skicka över starporten så att det blir en Banshee, kan jag tippa på. Eller vad tror du, Potatis? Jo, det kan det ju definitivt bli. Banshee är ju väldigt starkt, speciellt mot den 4-gate, för då kommer det inte finnas någon vision överhuvudtaget. Och där tar båda spelarna sin natural också. Intressant att Link går för sin natural nu. Det kanske var det att han upptäckte att det inte kommer gå då han blir. Då Eldorat scannade honom. Precis i rätt tidpunkt, om man får säga så. Hur mycket skada kan den här Banshee göra nu, tror du? Nu när Link i alla fall slängde upp sin Robo, så tror jag att det inte kommer bli någon större skada skedd. Bara Link ser till att ha några stalkers ut och inte börjar warpa in massa adepts. Fast i och för sig så har han ganska bra pylon placement i sin main, så i hans main borde det inte bli någon större skada oavsett vad han warpar in. Nej, han har gjort en väldigt bra triangelform på sina pylons här, så det borde kunna täcka upp det mesta. Ja, möjligtvis. Nej, jag tror han täcker allt faktiskt. Ja. Med två overcharges då borde det gå räcka. Och expansionerna kommer väl upp ganska samtidigt? Det tycker jag, det tycker jag. Och här är Banshee på väg över. Gas. Vad tror du han tänker göra med det? Vad sa du? Link har ganska mycket gas. Vad tror du han tänker göra med det? Jag vet faktiskt inte riktigt. Han kanske tänker gå på en plus 2, eller nej, plus 1 armor måste det bli direkt. Så han slänger ner cannons här. Så att då slipper han ju kanske göra en observer mot den här Banshee. This better be good. Viktigt att han börjar warpa in units. Det är det jag saknar. För han... Ja, där. Precis när jag säger det kommer 3 stalkers. Han hörde dig. Exakt. Sitter han i vårt rum i TS kanske? Vi ska se. Där är det en Pro 2-3. Och får en fjärde också. Yes. Där klockiga Banshee. Man borde inte kunna göra någon skada på mainen. Nej, den ser väldigt trygg ut med 3 cannons. Ja, har han inte vision på det här? Det är det som är frågan. Han har inga... Nej, det är precis så att det var utanför där. Så ja. Link borde ju starta en observer ganska direkt nu, känner jag, istället för att förlita sig på cannons. För han har redan slängt ner 3 stycken och det blir ju väldigt dyrt här. Vad blir det? 600 mineraler, right? Ja. Som han slänger ner på liksom att bara defenda mot Banshee. Och nu ser vi att Eldorat, han går medivac och så har han double Banshees, så det kommer snart komma någon push inom någon minut, kan jag tänka mig. Ja, och Link slänger ner 2 till cannons. Det börjar bli väldigt mycket cannons här. Jag tror att det kan vara ett stort misstag att göra så här många cannons. Nu har han... Vi får se. Link har han åtminstone några stalkers.
Ja då. Ska vi se vad han vill göra med det, för han har ju warpat in väldigt mycket och vet att han ligger lite efter nu i workers och så. Han kanske får lita sig på att hans makro är bättre och att bara försöka makroa sig iväg i det här gamet, men man vet aldrig. Och det verkar som Eldrott tänkte köra lite multitask innan, ta Banshee på main och så tar man en medverkdrop på Natural. Det är bra. Det är väldigt bra faktiskt. Sen har han ju några cannons i Natural, men jag vet inte vad det var i det där droppet. Nej, han flyger inte in med sitt drop. Hur så kommer han? Ja, han väntar på Concussion Shots. Eller nej, det kan han inte heller gjort. Han hade bara minns. Jag tror att det var lite multitaskningen där som gav lite tid. Ja, antagligen. Jag måste till att svara. Nej, han tar skeppet och flyger. Jag tycker jag är väldigt smart, för han vet att han har en stor ledning. Speciellt nu såg han ju också hur många probes det var på Naturalen. Då får han en uppfattning om hur långt före han ligger. Ja, äldre att han kör några mines också. Mm. Men hans... Jo, han producerade SCV. Det såg ut som att han slutade där ett tag. Han har stannat på 32 väldigt länge. Mm. Lite miss i makron där. Och nu börjar Link producera Immortals. Och fast han gör ingenting med sin Forge. Han har ju plus ett weapon. Så jag skulle vilja se att han... Ja, till att börja med, eftersom att han går för vapen... skaffa blink eller något sånt. Ja, men han har ganska mycket mer ändå, Link. Ska han inte göra någon push utåt och försöka göra lite skada, eller ska han försöka sitta och turtla? Vad tycker du, Potatis? Ja, jag tycker att han borde pushat ut när Banshee gjorde så mycket skada. Mm. För att han visste att han hade ganska mycket armé. Det är lite ovanligt mycket armé att ha så där tidigt. Som Protoss. Och speciellt då om Terranen går double Banshee och då Cannon selar in bas så att de ändå inte kan komma in och göra skada. Lämna Mothership-kåret hemma och gå bara rakt över. Ja. Och kolla vilka skador du kan göra. Det skulle ju varit jättebra nu när Eldorat inte heller har några tanks än. Så det skulle nog kunna gjort extremt mycket skada om han gick över direkt. Ja, precis. Nu såg man också att Eldorat han slängde ner en scan i main. Han är väldigt nyfiken på vad vår kära Protoss-spelare gör. Jag tror att Eldrat har väldigt god koll på vad det är som sker. Ja, och Link ligger på en väldigt häftig supply-block här. Och verkar inte ha uppfattat det själv riktigt än, samtidigt som Eldrat har slängt ner sin 3D CC på highgrounden där i mainen. Och Stim är på väg. Snart klart. Ska vi se om man tänker göra någon timing-attack med det. Kanske +1/+1 Stim-timing. Ja, samtidigt så pushar ju Protoss-spelarna ut här nu då, Link. Ja, och Link har fortfarande inte uppfattat sin supply block och floatar ju väldigt, väldigt mycket mineral just nu. Och en till scan i Eldrats main. Eller, av Eldrat i Links main. Ja, men pick Banshees väldigt enkelt. Ja. Banshees har inte så mycket i det här steget. Det är väl inget som Terran-spelaren riktigt känner är en väldigt viktig unit i sina engagements vid den här tiden. Nej, så är det inte. Link fokusar inte Marauder, så att det kommer att se ut som att det kan gå över något slag. Ganska kraftigt. Ja, han har en hel del övrigt och gör en klassisk Doom Drop. Ja, precis. Och i Links bas... Link har fortfarande inte upptäckt aldrig den där supply-blocken. Jag tror att det var det som stod honom ganska dyrt. Han hade kunnat ha väldigt mycket fler units. Definitivt, det håller jag med om. Samtidigt är ju frågan bara hur mycket Eldrat kommer få ut av den här pushen, med tanke på att han går på main och Link har ju ändå defendat den rätt bra med en hel del cannons. Ja, och där droppar han i mainen. Nej. Ja, där droppar han i droppen. Och nu skulle Link helst bara backa bak och låta Photon cannons få utfatta så mycket som jobb möjligt av det här. Precis. Men det är inte så lätt att tänka på hela tiden. Och jag tror att det här kommer bli svårt för Link att ha igen. Eller att rensa upp det här droppet. Möjligen då. När Eldorat inte har några som helst marines med i det här droppet längre. Ja, och man ser att Eldorat han förgöver nu med sina marines och Marauders här. Ja, okej. Han hade en marine som dödade Bloodership på det. Så det var precis vad han hade lagt. Och det här började se väldigt mörkt ut för Link nu då.
nere på 20 mot 42 workers, noll army supply och ja, man vill ju aldrig riktigt vara i den här situationen som en Protoss. Terran i ens bas och ingen armé. Och efter workers. Finns tycker, inget värre. Jag tycker det ser ut som Eldra att göra Terran great again. Och där kommer GG. 2-0 till Eldra. Ganska snabba games. Ja, jag måste säga att jag har varit väldigt imponerad av Eldra. Stabilt spelat hela vägen. Fanns en tanke med det han gjorde. Han multitaskade en del och körde lite push på main, körde lite push på natural. Riktigt bra spelat av Eldrat. Absolut, det ska bli väldigt intressant round 2 där mellan Eldrat och Flair. Och sen nästa match som kommer är ju Boomerango mot Wizard. Så vi tar väl en liten paus fram till dess. Men jag tänkte tacka för castingen, sagas pappa. Tack själv Potatis, vi syns sen.